kör vi äntligen ett avsnitt här. Och avsnitt 16. Och äntligen, fint väder. Jag har väntat i flera veckor på att det ska bli rätt väder, rätt temperatur. Det är fortfarande lite kyligt ute, bara 5-6 plus. Men jag vill ut och provköra nu. Jag har inte kört den alls. Så det blir en provtur. Vi ser hur han går. Jag ska inte toppa den, utan jag måste köra innan först. Men nu ska jag bara kolla så att allting lirar på bra, alla växlar, att han är stabil, inga problem med bromsar och sånt. Och vad mer? Ja, kolla så kopplingen håller. Så håller den, ja, då får jag trimma mer. Håller den inte, då får jag fixa kopplingen. Men jag kör en provtur nu och ni får följa med. Vi kör igång direkt. Det får nog bli en uppgradering. Mm-hmm.
till Skultunas mässingbruk. Skultun är känd för just det här mässingbruket. Skitsamma. Jag tror kopplingen ligger och drar hela tiden och jag kan ju inte spänna den mer, för då kommer kopplingen slira ännu mer. Men kopplingen höll inte, så jag får begå man till Trelameds. Så vi tar in den, river isär lite, ska ställa in växlarna lite bättre och sen bygger vi om den här. Men överlag, det gick stabilt, det gick bra. Munstycket hade väldigt fett, så det är därför han dog. Jag vågade inte snåla in så mycket, men jag provar nu när jag strax var hemma. Och det gick mycket bättre. Och kopplingen slir då ännu mer, men ja, vi rullar in då. Inte trångt.
Växelspaken går väldigt trögt. Kanske därför växlarna gick som skit. Den gick inte trögt tidigare. Nu gör den det helt plötsligt. Olja där under. Vi ser vad det är då. Jag ska riva ner kopplingskåpan i alla fall. Vad säger jag? Magnetkåpan kallas det. Torrt här i alla fall. Då är väl... Se att olja här. Förmodligen har det krypit ut olja genom växelaxeln. Oh! Här förklarar att växeln går åt helvete. Det här har lossnat. De säger här. Den här ska inte vara så långt in. Jag har... Vad blir det? Skruvat åt den här muttern som ska vara en kontramutter för löst. Det förklarar att växlarna gick åt helvete. Växelinställningen vart helt körd. Ettans växel. Där. Så kan jag låsa den här bättre den här gången då. Inte första gången det här händer mig faktiskt. Ja, det är därför man är ute och provkör. För att hitta alla små problem som kan uppstå. Ettan, tvåan, tre, fyra. Ser du, han rör sig inåt när man kör fram och tillbaks. Det betyder att han inte är centrerad i sitt spår. Han är bra centrerad där. Prova så där. Det var inte många gäng den här kommer låsa nu. Nu rör sig inte inåt eller utåt. Det betyder att han är centrerad i, vad säger man, i drevets spår där kilen ligger. Ett, två, tre, fyra, tre. Det gillar jag inte. Tre, två. Han hoppar för långt. Det är bara inställningar det här och ni ska inte behöva se hela tiden. Jag ska hålla på och fixa och trixa lite på det här. Och sen ska vi riva ner kopplingen och bygga om den. En sak som jag faktiskt upptäckte när jag renoverade motorn var att när axeln, han kärvade här i kåpan, han rörde sig inte fritt. Och både magnetkåpan, växelkåpan och den axeln är sprillans nya. Så att jag slipade upp hålet här lite för att få mer, ja, så han skulle röra sig lätt. Och jag tror det skulle vara tillräckligt bra, men... Ska vi se här. Kanske måste dra åt kåpan lite. Där. Nu är alla skruvar åtdragna. Han rör sig väldigt trögt. Ska vi se.
Bara för att jag testar nu så fungerar det. Jag ska prova att slipa upp koppan lite till för att få lite mer spel i rörelsen. Nu fastnar den där. Kolla nu när jag lossar den. Så, där gick han ner. Jag nyper åt lite för hårt där. Jag får inte dra åt koppar för hårt. Det nyper ihop där. Jag ska ta och slipa upp det där lite. Nu verkar det funka bättre. Och min teori var nog lite fel. Jag slipar upp det här hålet lite mer. Det vart inte bättre. Sen upptäckte jag en annan sak istället. Jag märkte att det var spår här, slitspår. Jag tror att kåpan är lite för hög. Så han tar tag i växelmekanismen här. När den skruvas åt, då nyper han ihop hela axeln. Så att han inte kan röra sig fritt. Men nu slipade jag upp här. Och det rör sig bra. Så att vi får prova med det, så om växlaren vill fungera bättre. Ja, vi ger oss på tumolja nu och skruvar isär kopplingen. Nu ska jag bygga om den här kopplingen till en trilamells. Och sättet som jag gör det på, det är relativt simpelt. Jag har en till korg här. Jag lägger den på då. Sen svetsar jag ihop dem. Och sen kapar jag av högre än vad original är. Och sen slipper jag nya, vad heter det, hack. För, vad ska man säga, sån yttre stålamellen. Den här. Så att den blir högre upp. Så sätt får plats med en ny lamell här mellan. Och sen blir det här. Det här är från ett misslyckat bygge jag gjorde innan jag fick svarv. För då svarvar vi ner. Det här är en sån här orörd centrumgrej som ska sitta där ju. Tar jag svarv av den så den blir smalare. Sen en till. Sen svetsar vi ihop dem. På så sätt blir de högre och den greppar tag i en annan lamell. Men först ska jag sätta upp den här, låta den svalna och sen blir kapa.
Där, helsvetsad. Nu ska han få stå och svalna en stund. Sen koppla upp det. Sen ska jag svetsa från insidan. Och sen ska jag se om jag kan rigga upp han i svarven och snygga till ytan lite. Nu har jag svarvat till ytan här. Jag har svarvat till inre och yttre så att det är rakt och fint. Och som ni såg så har jag filat till tre spår som, ja, som det är originalhållare för själva tryckplattan. Så nu ska vi se om jag kan få ihop det här nu. Och det här var förresten lite kul. Jag saknade den här mellanskiva. Jag tog en sån här, svarvade ner, så fick jag en mellanskiva av den. Det där är för hål här, egentligen för kopplingsfjädrarna. Den fungerar som en mellanskiva nu. Där. En gammal sliten lamell, men ja. Se här. Så där, nu fick jag in den sista. Det var lite trögt så jag kanske måste fila spåren lite högre upp så att det inte är så trögt att få på den. Första var ju inga problem. Men nu ska vi släppa på pressen. Får se om lamellerna sitter kvar eller då flyger åt fanders. Ja, det kan sitta kvar. Och vi tre lameller. Se om det orkar hålla emot slirandet nu då. Men jag är inte riktigt klar. Jag måste bygga om sån här också. Svarva till, svetsa fast och slipa spåren där jag svetsar.
Då har jag fixat färdigt den här. Kan jämföra med en original. Ser ni att den är lite högre. Tillräckligt för att greppa tag i en lamell extra. Och det här är ju två stycken som jag svetsat ihop. Och sen har jag slipat ur nya spåren. Och här är nu kopplingskorgen. Jag har svarat av den här ytan också. Och nu blästra för maximalt bett. Och så nu ska du få plats med tre lameller. Perfekt. Sen kommer tryckplattan här sen. Så nu bara montera på motorn. Vi ser om det fungerar sen. Då var kopplingen monterad och klar. Och ett problem. Det är faktiskt som jag misstänkte. Eftersom jag nu har gjort kopplingen högre. Så tar ni kåpan. Ni ser spåret här. Och nej, det är inte efter en start. Utan jag monterade kåpan lite lätt. Drog åt. Skulle dra runt motorn för att kolla om det tog i. Och jag hörde direkt att det skrapade. Så... det finns ju lite alternativ att fixa det här. Antingen fixa såna spacer så man får ut allting. Eller som jag tänkte göra. Jag har klippt till en ny packning. Åkte till Biltema och köpte 3 mm packning. Och klippt ut en ny packning. Så då spacer vi ut kåpan lite. Och jag har provat med den här packningen redan. Och det känns bra. Det låter inte som att det tar i. Men det återstår att se efter att jag kört lite som korgen rör sig lite fram och tillbaks vid när man gasar och bromsar och så vidare. Men jag ska försöka med det. Och sen häller vi lite olja. Se om det blir tätt.
Bara för att säkerställa att det inte läcker så tar jag lite Loctite här. För det är Loctite 574. Både under- och överpackningen. Bara för att det förhindra läckage. Ja, jag ska skära bort överbliven packning här sen. Så att det inte ser fult ut när det sticker ut. Men jag ska låta Loctiten härda lite. Och sen ha i lite olja. Då börjar vi närma oss slutet på det här avsnittet. Och jag ska gå igenom lite mer grejer som jag har gjort off-cam. Ni minns till exempel att bromsen jag hade, alltså den sög jag i provkörningen. Och ni hörde när jag bromsade med frambromsen att det typ gummidäck gick mot någonting. Det var att skärmen gick mot däcket. Så jag har slipat upp lite mer här så skärmen höjs lite mer. Vi får se sen vid nästa provkörningen om det blir bättre. Och om ni som är uppmärksamma nu ser att jag har ett helt annat bromsok. Jag hade ju förut original bromsok till RD125. Och alltså, jag fick skitdåligt tryck i bromsen. Jag tänkte jag provar, se, men nej, han sög. Så att jag fick ta plan B. Fick bygga om till ett annat bromsok, till någon moppe tror jag, vad vet jag inte. Så jag fick ju modifiera och bygga om fästet till RD125 bromsoket. Så att nu har jag ett helt annat bromsok och nu bromsar den jävligt bra, eller han tar mycket i alla fall. På förra kunde jag dra den helt in i botten här. Det kan jag inte göra nu, så nu har jag mycket bättre bromsverkan förhoppningsvis. Sen en annan detalj, ni minns ju att mätaren hoppade väldigt mycket när jag körde. Det kanske det var 50, 60, 70, 60, 50, han hoppade jättemycket. Och jag har tidigare hade jag såna här skruvar till bromsskivan, för det här är givan till hastighetsmätaren. Han mäter mot punkterna här. Och jag hade såna här skruvar förut och jag funderar på om givan blir lite lurad av hålet som är där, så att han kanske dubbelläser. Så jag monterade vanliga skruvar med sexkantskalle. För att se om man läser bättre med mer precision. Prova sen också sen vid provkörningen. Sen ska vi se om man har gjort något mer. Ja, jag har batteri på laddning. Som sagt, han var lite trött från början. Så att han var lite trött nu med. Men ja, jag har haft i olja som sagt. Det läcker inte. Och med det så avslutar det här avsnittet. Ni får se sen nästa avsnitt om kopplingen håller. Och det vanliga. Stöd mig på Patreon. Fortfarande bara 2 stycken som gör det. Så jag vet inte vad jag gör fel. Varför ni inte vill stötta mig. Prenumerera gärna också. Och följ mig på Instagram. Där lägger jag oftast upp nyheter innan jag lägger upp det på YouTube. Så att vill ni följa steget före, följ mig där. Och innan jag avslutar så har jag en liten cliffhanger. Ska ni få se. Det spår här. Ni förstår nog vad det är. Vi ses till nästa avsnitt. Ha det så bra.